morgon hörni. Känns som jag alltid säger god morgon när jag väl börjar filma, men filmar oftast på morgonen. Idag så är det ingen vanlig dag, för det är vår Frejas tredje födelsedag. Och jag tänkte göra ett klipp länge där jag berättar om hur förlossningen med henne gick till. Så jag tänker att det passar jättebra att lägga upp det idag, dagen till ära. Så jag tänker att vi kör igång direkt så att det inte ska bli ett sånt himla långt klipp. Och hoppas att ni tycker att det är roligt att lyssna på. Innan jag blev gravid så var jag livrädd för att bli gravid. Inte för att vara gravid, utan för att föda barnet. Jag kommer ihåg att när jag träffade min barnmorska och det närmade sig, när jag var i vecka 34-35, då var jag jätterädd. Skulle jag bli redo egentligen att föda ut det här barnet? Jag förstod ju absolut inte hur barnet skulle kunna komma ut. Självklart visste jag hur, men det kändes väldigt märkligt och jag var livrädd. Men veckorna närmade sig vecka 40. Jag gick ju inte 40 hela veckor, utan Freja kom i 39 plus 6 en dag innan beräknad BF. Och då var man liksom redo. Kroppen var trött och jag var trött, och nu ville man bara träffa den där flickan som låg i magen. Vi valde ju att ta reda på vilket kön det var, just för att jag tyckte, och Filip också, att det blir mer värt för honom om han vet lite vad det är för kön. Jag bär ju ändå på barnet, så jag är med inne i då min process i kroppen och det som hände. Så att det tyckte jag var ett rätt val då. Och lite kort dagarna innan förlossningen så hade jag känningar, väldigt tryck neråt och ilningar fram ner över låren och ner över ländryggen och så här. Så kände jag att någonting var på gång, men man googlade sig tokig på hur sätts en förlossning igång. Antingen blir det ofta med värkar eller vattenavgång, och ja, man visste ju inte hur just min kropp skulle reagera och hur den skulle sättas igång. Men i alla fall, på lördagen, eller fredagen tror jag det var, den 29 mars 2014, så satt jag med en kompis och kollade på Melodifestivalen. Och vi gick sen, eller jag följde henne hem efter programmet, och då var jag tvungen att stanna till, för jag fick så jäkla ont ner över magen. Och jag tror att där var jag i min latensfas lite, sättas igång, fast jag visste ju inte det då självklart, men efterhand förstår jag att det var någonting sånt. Och sen sov jag den natten, det var ingenting mer, utan det var lite mer som mensvärk, tyckte jag. Och sen på lördagen så kom jag ihåg att det var Earth Hour den kvällen, den 29 mars. Och vi satt hemma i soffan och jag kände absolut ingenting. Och vi gick oss runt 12. Och när vi väl hade gått och lagt oss sen så började jag känna lite att det kändes neråt. Lite som mjolande mensvärk, som jättemånga andra också har beskrivit det. Och det var inget som gjorde ont, utan det var mest obehagligt. Och jag sprang fram och tillbaka på toaletten och var sanslöst kissnödig, kommer jag ihåg. Och sen gick jag och la mig igen. Sen vid 1:30, 1:30 någon gång så sprang jag på toa igen. Och då hade delar av min slempropp börjat gå. Min man trodde ju inte på mig, och jag var osäker också. Men så självklart så googlar man, och det var det. Helt enkelt. Jag gick och la mig, jag försökte sova igen, men redan efter 20 minuter så alltså blev det gjorde skitont direkt. Och jag hade liksom sett framför mig att ja, latensfas, man kan sitta hemma i soffan, äta choklad, kolla på film, så som jag har läst många andra förlossningsberättelser. Ursäkta, jag stötte i näsan. Att man har mycket tid, och latensfas kan ju börja väldigt lång tid innan, så jag hade inte tänkt att som förstföderska skulle gå speciellt snabbt heller. Och sen runt om 2-tiden ungefär, då fick jag så sjukt ont. Och det var liksom 2 timmar efter det hade börjat kännas lite molande och sådär i magen. I alla fall, jag försökte lägga mig och vila och slappna av, men det gick absolut inte. Så jag ringde in till förlossningen och frågade vad de trodde. De sa att du är förstföderska, så du var inte stressad, det kan ta lång tid och låt som latensfasen du är i. Så avvakta lite och ring in igen. Du är välkommen liksom när det gör riktigt ont. Och det gjorde ju riktigt ont redan då. Men jag väntade lite, jag vilade i 20 minuter till. Och sen gick det inte mer. Jag kunde inte ligga kvar i sängen, för det var så ont. Så att vi började klocka verkarna. Och jag hade ju 3 verkar på 9 minuter. Nästan direkt från början. Och då ska man ju åka in. Alltså man behöver ju inte. Men jag kände att vi ville det, för att jag var ju så taggad ändå på att
få ut det här barnet och träffa lilla tjejen. Och sen så ringde vi igen och de tyckte vi skulle komma in eftersom jag hade 3 verkar på under 10 minuter. Så vi åkte in, jag var uppe 3 centimeter när de undersökte mig och jag blev inskriven och så fick jag bada. Jag hade skrivit ett förlossningsbrev om hur jag ville att min förlossning skulle gå till och hur den skulle vara. Och sen vet man självklart aldrig hur det kommer att gå. Men jag var ju väldigt målinriktad för hur jag ville att det skulle vara. Så när jag kom in så fick jag bada. Bara nu i 1 timme ungefär, sen klarade jag absolut inte av att ligga där mer, men det var väldigt skönt då. Jag kommer klippa in lite bilder här under tiden jag pratar på sakerna, så får ni se också. Rund om magen, men väldigt härligt var det att ligga där. Sen kom vi in på rummet och jag fick, jag ville inte ha någon ryggmärgsbedövning för att jag är livrädd för att tappa kontrollen. Jag är sån kontrollfreak så jag vågar inte, jag hade nog mått bra av det, men jag vågade inte helt enkelt. Så jag fick kvaddla som så många hatar, vad jag har läst innan. Men detta var fantastiskt på mig. Första stunden jag hade det. Smärtan förflyttade sig dock senare till framsidan. Så kvaddla på framsidan och på baksidan. Och då får man ju slangar som de skjuter in sterilt vatten. Som typ ska liksom att man, att verkarna, att de mildras liksom och försvinner. Man flyttade som fram efter en stund. Så jag kände att jag ville gå vidare och ha nästa för att jag hann inte vila mellan mina verkar. Och det har varit så på båda mina graviditeter. Jag har inte hunnit vila nästan någonting från att verkarna har kört igång. Och det har varit jätteintensivt, men det har gått relativt snabbt också. Så det är väl för- och nackdelar. Och jag hade önskat akupunktur och det är många som inte gör det har jag läst. Men på Östra här i Göteborg så gjorde de det. Och jag hade en fantastisk barnmorska som heter Katarina Hed. Och jag fick nålar. En här i huvudet och så fick jag nog någon annanstans med. Men jag kommer inte ihåg. Men i alla fall en i huvudet som de höll på att skruva på så här. Och den var fantastisk. Det kändes ungefär som att man fick lustgas gånger 100. Att man verkligen slappnade av i kroppen och sådär. Så hon höll ju på att skruva på den emellanåt när de värsta verkarna kom. Sen så kände jag att jag behövde mer, så då körde jag på lustgasen för då blev det så intensiva verkar. Och då var jag mer än halvvägs öppen. Så vi körde på med lustgas och andades och jag hade gått ganska mycket förberedande kurser. Både vattengympa med profylax i den och en enskild profylaxkurs tillsammans med Filip. Och jag är så tacksam att jag gick de här. För att de här verktygen gjorde att jag klarade hela förlossningen. Alltså väldigt bra. Och det var fast i slutet som jag kände att nej, nu orkar jag inte mer. Och det värsta som jag tyckte var under förlossningen. Det var egentligen att man inte visste hur lång tid de skulle ligga där. När jag frågade barnmorskan så sa hon. Det kan vara från en halvtimme till imorgon om det. Så att det kan ju avstanna. Vilket ofta gör. När man ska föda barn. Men det gjorde det inte. Så ungefär vi. Klockan 12 var jag öppen 8 cm och vi blev inskrivna runt klockan 4 på morgonen med Freja då. Och ja, vad hände sen då? Ja, sen så fortsatte det och 12.38 så valde hon att kika ut. Och så då kom vår lilla till världen och det var så fantastiskt. Det gjorde ju självklart svinont, det var skitjobbigt men man är ju så lycklig. Och på mig försvann smärtan som många säger att den gör. Man tänker inte mer på det. Men de kom tillbaka som ett brev på posten. Efterverkarna. Jag har haft fruktansvärda efterverkare med båda mina barn. Och med Freja så och hade jag också det. Allt gick bra, inga komplikationer mer än att efteråt fick jag veta att hon hade bajsat i vattnet och hennes hjärtljud gick ner. Men då var det så pass nära att hon skulle komma ut och. Och när de satte elektrod på hennes huvud så visade det ändå bra värden. Men det var nog bra att de inte sa det till mig just då. För då hade jag nog blivit jätteorolig. Och ja, nej, det var en fantastisk förlossning. Jag fick faktiskt min drömförlossning. Och det tycker jag känns helt fantastiskt att jag fick. Allt gick exakt som jag hade tänkt i mitt huvud. Så jag är jättetacksam att jag fick en sån fin barnmorska. Och som stöttade mig och Filip i det att vi ville klara det så mycket som möjligt själva. Med stöd från henne om hur man kunde göra, vilka övningar och så. För att det skulle liksom gå lättare för kroppen att föra ut vad jag är då. Så jag är så tacksam att jag fick en sån fin första förlossning. Så
att jag inte var rädd till mitt andra barn. Vilket man ändå var när det väl var dags. Men jag njöt av min förlossning sen med Vida eftersom jag visste att det gick bra med Freja och min kropp klarade av att föda ut ett barn utan större problem. Så idag fyller hon 3 år och vi är så tacksamma för att det är just hon som kom till oss och att hon var frisk och välskapet och vil i våra liv. Även med trots med mycket kärlek också. Så vi älskar dig fina flicka och hoppas att ni tyckte det var roligt att lyssna på min lite förkortade förlossningsberättelse. Men det tog ju 8 timmar totalt ungefär. Från det blir inskrivna då. Så jag länkar här nedan hela min förlossningsberättelse som jag har på min blogg. Och hoppas att ni kikar in där och sådär. Och så hörs vi snart igen. Hej då!